Okej, här är Karlskoga. Som ni ser, jag har kommit fel. Jag är här nu vid Alved och det är en söndag som de skulle öppna 14:30. Det är lite märkligt att man, jag vet inte, är det så att alla går i kyrkan eller vad? Det måste vara så. En stad där alla går in till kyrkan och ber till Gud. Och sen efteråt ska de komma in och öppna affärerna. Lite märkligt. Karlskoga. Är det flera platser i Sverige där man öppnar affären på eftermiddag? Men de öppnar till 20:30. Det är det som är också bra. Jag skulle gilla om det är så här i Stockholm. Om det inte är bara Åhléns som öppnar till 21:00. Fast de öppnar ganska sent, men synd att jag kan inte gå in till min favoritaffär. MQ. Okej, är du allihopa? Jag tror jag är färdig i den lilla Karlstad som fortfarande sover denna tiden. Är du Karlstad? Vi ses.